Så hur vet vi om vår hund har separationsproblem? I många fall är ju det här väldigt, väldigt tydligt för att hunden uppvisar extrema beteenden som vi kan associera med oro eller panik eller frustration och så vidare. Men generellt så kan man ju säga att alla hundar beter sig faktiskt lite olika. Det är ju inte alla som ylar, det är inte alla som förstör och så vidare. Så det finns ju lite studier som har tittat på det här och försökt att konkludera liksom, vad är beteendena vi ser som faktiskt indikerar separationsproblem och inte. Och om vi förenklar lite grann så handlar det om att liksom hunden kan göra ljud i olika former. En del piper, en del ylar, en del skäller, en del roterar mellan de ljuden. En del som sagt var förstör dörrkarmar eller mattor eller liksom ofta försöker ta sig ut. Det kan vara fönster och så vidare. Både min hund Iggy och kundhundar som jag har jobbat med på Trygg-Ensam-programmet har kastat sig ut genom fönster. Och det är ju väldigt, väldigt allvarligt såklart när det blir så. Eller det kan bli väldigt allvarligt när det blir så. En del urinerar eller bajsar inne. Och sådana där grejer är ju ofta det som leder till att folk tar hjälp. Därför att det är ett problem för ägaren. Att hunden förstör eller skäller så att det stör grannarna och så vidare. Men det kan också vara aggressivitet mot ägaren när ägaren ska gå. Eller som i ett fall med en hund jag har jobbat med. Om den ena ägaren gick så uppvisade hunden aggression mot den som var kvar. För det kan ju faktiskt vara så att en hund kan ha separationsproblem bara med en viss person eller med alla personer. Och det kan vara så att det spelar ingen roll vilken människa jag har hos mig, bara jag har en så är jag okej. I ytterst få fall så kan hunden vara okej om den lämnas med en annan hund, men generellt hjälper inte det. Så få inte för er att skaffa en hund till för att lösa det här problemet, för det hjälper i 99,9% av fallen inte. Så det bästa vi kan göra är ju såklart att filma vår hund, för hur den ser ut när vi går är ju inte hur den ser ut när vi inte är där. Och det är bra att påminna sig om att de flesta hundar följer med sin ägare till hallen när vi ska gå. Inte bara hundar med separationsproblem så att säga. Men det är klart att en del hundar försöker ju tränga sig med när vi går ut. Om de har liksom full panik och så. Men jag har mött hundar som man skulle kunna säga bara är lite dåligt tränade och vill med. Och därför försöker tränga sig ut. Så att det som är att vi kan inte använda de här beteendena och bara rakt av, om vi ser ett sånt beteende, säga min hund har den här diagnosen eller inte. Det är därför vi pratar om separationsproblem eller problematik snarare än separationsångest som en diagnos. För det är snarare ett slags syndrom skulle man kunna säga snarare än en diagnos. För att det är ofta ett kluster av beteenden som hundarna som har de här problemen uppvisar. Så i mitt fall med Iggy så var det ju både att hon förstörde, att hon försökte ta sig ut. Hon kastade sig mot ytterdörren när vi gick hemifrån. Om hon hade access till ytterdörren och så vidare. Och hon... Nu filmade ju inte jag henne, för det var väldigt länge sedan. Inte mycket filmade jag henne i alla fall. Men om jag lämnade henne i bilen och filmade så skrek hon ju liksom. Och hon kunde yla och skälla också. Så ett helt gäng med beteenden där. Men alla hundar är inte så. Och det är viktigt också att vi... En del människor är ju extroverta, andra introverta. Det är samma sak med hundar. Så de kan ha olika sätt att hantera svårigheter. En del är väldigt utåtagerande, andra inte. Så som jag brukar säga till ägare att det handlar inte om går din hund till hallen eller inte, utan det handlar om hur går den till hallen, hur ser den ut när den rör sig.
Så att vi behöver bli liksom experter i vår egen hunds kroppsspråk för att dels kunna träna det här, men också för att kunna konkludera, har vi ett problem eller inte? Och titta också på hur din hund är när du kommer hem igen. Ser den sömndrucken ut, som den har precis vaknat? Ligger den kvar och rör sig lite långsamt och kommer och hälsar? Eller är den hysterisk? Eller är det någonting mitt emellan? Och så får man liksom lägga ett pussel av de här beteendena som man ser. Och är du osäker, ta alltid det säkra före det osäkra. Och ta hjälp av någon som mig eller någon annan för att analysera era videofilmer. Många hundar som jag möter kanske har... Det funkar att lämna dem på vissa premisser. Det funkar på förmiddagen, vardagar, men inte på helger eller på eftermiddagen eller kvällen och så vidare. Och det är ju en hund som har separationsproblem, men som har lärt sig att i den här kontexten så kan jag vara trygg. Så det är därför när jag jobbar med ägare på mitt Trygg Ensam-program så är ju variation en stor nyckel i vår träning. Att träna i hundens takt. Och att variera träningen så att vi framöver kan lämna hunden oavsett vad klockan är, oavsett vilken dag det är, oavsett vad vi har gjort före eller efter. En miss jag gjorde i min egen ensamhetsträning med Iggy för många år sedan var ju det att jag glömde eller visste inte att man skulle behöva träna in att glömma någonting och behöva gå tillbaks. Så när hon väl kunde lämnas, om vi hade glömt någonting så var det bara... Då fick det vara glömt, för vi kunde inte gå tillbaks och hämta det. Idag är det en annan sak, såklart. Men det är många små variabler i det här med att förstå hur ser hunden ut, vad har vi för beteenden, filma och ta mer hjälp av någon som kan mer om du är osäker. Det är ju alltid det bästa rådet, såklart, när det gäller det här med verkligen konkludera om din hund har separationsproblem eller inte. Så ja, ta hjälp om du behöver. Hjälp finns.